Okej. Vad kul att se den här samlingen. Stå här och se detta. Ja, välkomna till Internationella vetenskapsfestivalen här i Göteborg. Mitt namn är Stefan Örgård och jag är då verksamhetsansvarig för vetenskapsfestivalen. Jag tänkte också nämna lite att vetenskapsfestivalen är en, lite kort om vetenskapsfestivalen. Det är en mötesplats för forskarsamhället där forskare från hela Sverige och även internationellt kommer tillsammans under några veckor för att ta ut, under lustfyllda former, ta ut forskningen till vetgirig allmänhet och skolelever. Och forskare kan man säga, och det är inte bara akademin utan det är även företag och organisationer och så som gör detta möjligt. Vi är en unik festival i sammanhanget. Vi har ungefär någonstans runt 70 000 besök som är en fantastisk siffra som vi är glada över. Och med detta så är vi bland de största i Europa i sammanhanget. Också värt att veta är att det är en väldigt bredd på den här festivalen. Vi har allt från humaniora till naturvetenskap. Så allt från dans, teater till grafen. Hela vägen. Och en tillgänglig, trovärdig och en inspirerande och interagerande plattform även när vi kör våra programaktiviteter. Syftet ska jag säga också, varför gör vi detta nu då? Vad är vårt existensberättigande så att säga? Jo, vi vill ju uppmuntra till positiv syn på kunskap för att på så sikt kompetensförsörja Sverige och världen, hoppas vi. Sen har vi tre spår. Vi har ett skolprogram. Vi har ett program för allmänheten. Och så har vi detta forumet då som är för mer för forskare, för fackpublik så att säga. Sen också nu då i år så är det 18:e festivalen vi kör. Vilket innebär att vi är myndiga, brukar jag tänka då. Så man tar ut svängarna lite mer. Men något som är intressant att veta då är att årets tema är agera, reagera, interagera. Och där är det mycket möten mellan människor. Vad händer? Olika saker. Demokratifrågor i valår till exempel. Möten mellan teknik och människor och möte teknik. Det är en jättebredd. Och jag hoppas som sagt att ni har möjlighet att gå på någon av fler programpunkter än det som ni är på idag. 2200 timmar ungefär är det. 850 medverkande för att göra det möjligt. Och 30-tal arenor. Så jag önskar er ha en jättetrevlig eftermiddag här ute på Lindholmen och Forum för forskningskommunikation. Fantastiskt roligt att se så många här idag. Och hjärtligt välkomna. Eftersom vi webbsänder idag så vill jag också hälsa alla ni som följer oss över nätet. Hjärtligt välkomna. Mitt namn är Anna-Maria Fleetwood och jag kommer från Vetenskapsrådet. Vi som arrangerar Forum för forskningskommunikation är förutom då Vetenskapsrådet Forte, Formas, Vinnova, Mistra, Strategiska och ny för i år är KK-stiftelsen. Jätteroligt att ha Ulf Hall och KK med oss. Och sen gör vi detta tillsammans med vetenskap och allmänhet. Vår förhoppning är att vi tillsammans under dagen ska inspireras, kompetensutvecklas, men också få möjligheter till att nätverka. Det är spännande tider att jobba just med forskningskommunikation. Medielandskapet har inneburit nya möjligheter och nya kanaler för forskarna att nå ut med sin forskning. Och jag tror att, eller jag vet att det är fler med mig som känner att forskarna idag både vill och kan kommunicera sin forskning. Det innebär också att vi får fler och fler goda förebilder och jag tror att det är viktigt att vi har det. Vi har ett späckat program idag med många spännande talare och jag vill också att jag hoppas att ni som ska kompetensutveckla oss här under dagen som är talare att ni också känner er välkomna. Dagens moderator är Suvi som ska leda oss genom dagen. Innan jag lämnar över till Suvi, I would like to welcome today's keynote speaker Ray McHugh and
It's very nice to have you here. We are very excited to listen more about your work at Strathclyde later on today. So a special welcome to you. Och med det så vi tar över. Nu kör vi! Det är som att det här, hela den här eftermiddagen handlar bara om mig nu. Jag gillar det. Det känns bra. Sovi Panas heter jag. Jag representerar något som heter Entice idag, en ideell förening som ägnar sig åt mattementorskap åt gymnasieelever för att öka intresset för och kunskaperna i matematik. Men jag ska göra andra saker med er idag. För vi ska ju prata om forskningskommunikation. Och när man ska kommunicera så ska man ju vara bra på att göra sin grej, eller hur? Men man måste ju också anpassa sig till omvärlden och förhålla sig till den. Så därför så tänkte jag att vi ska öva lite på det innan vi börjar lyssna. Så om alla ställer sig upp. Jajamän, vet ni. Ja. Och det här gäller er på andra sidan kameran där också, webbsändningen. Alla ska upp. Nu ska vi se, är det någon som fortfarande sitter ner? Har någon granne som sitter ner och rycker upp den grannen? Ja, ser bra ut. Då börjar vi så här. Gunga lite i knäna. Det är bra. Det är nämligen så här att det här är en övning som kräver samspel, omvärldsanalys, koordination och en gnutta humor. Och ni som är, håller på med forskning och forskningskommunikation, ni är ju duktiga på det, eller hur? Då börjar vi rulla axlarna bakåt samtidigt som vi gungar på knäna. Och så rullar vi axlarna framåt. Det går bra än så länge. Jag ser några som inte rullar axlarna. Jag ser er. Lita på mig. Ja, okej. Okay. Känns det bra? Vi är inte klara än. Luta huvudet åt ena sidan. Och luta huvudet åt andra sidan. Nu så kommer det svåra här. Fortfarande böja knän. Nu ska alla tippa sin överkropp åt eran höger, min vänster sida, utan att knocka alla grannar som är där. Låter det bra? Lever ni? Och sen så tar vi och flippar hela överkroppen utan att slå i huvudet i stolen framför eller grannen framför, mellan benen. Lever ni fortfarande? Och så tar vi och flippar upp på eran vänster, min höger och sen så upp i mitten igen. Och eftersom att det var så himla kul och ni var så otroligt duktiga på det så gör vi det en gång till snabbare åt motsatt håll. Så ni flippar eran vänster, min höger, flipp. Och så ner mellan benen, whoop. Och sen så upp till andra sidan, och upp i mitten. Och jättebra jobbat, varsågoda och sätt er ner. Vad skönt. Jag tycker det känns jättebra att börja en sån här eftermiddag med så många människor som är så duktiga på omvärldsanalys och koordinerande förmåga och också en gnutta humor. Det känns väldigt skönt att ni är bra på detta idag. Men hur ska vi lära oss inför framtiden? Hur kan vi bli bättre på de här sakerna och vad är trenderna som vi ser där? Jag skulle vilja välkomna Thomas Fyrt från Kairos Future upp som ska berätta lite mer för oss om detta. Välkommen! Kan jag få en teknikassistans här? Bra, tack. Tack så mycket. Kul att vara här. Nu ska vi se. Det här med framtiden är svårt. Alltså, jag har jobbat med framtidsfrågor i 30 år. Drygt 30 år till mig. Tiden går ju snabbt också. Och jag har ingen aning om hur det blir i framtiden, för det går inte att ta reda på. Och då kan ni ju börja undra vad jag har gjort på jobbet i drygt 30 år om jag håller på med något som inte går att göra. Men så är det. Sakta men säkert har jag också blivit medveten om att det kanske inte ens är önskvärt att förutsäga framtiden. Och varför det då? Ja, alltså, för många av er så är första tanken precis det motsatta. Det vore ju jättebra att få reda på hur det blir. Ja, man oroar sig för barn och barnbarn och för egen ekonomi och för institutionens ekonomi kanske och jobbet och vad vet jag. Det finns mycket oro i samhället idag. Men tänk er in i att vi som jobbar med de här frågorna professionellt skulle en dag bli så säkra så att vi med 95-100% säkerhet skulle kunna tala om för er hur det blir om 5, 10, 15 år, 20 år. Hur kul vore det?
Ja, några av oss skulle få reda på att vi kanske inte ens finns här imorgon, redan idag, om vi nu ska vara riktigt allvarliga. Så att det här att förutsäga framtiden är problematiskt och inte kanske ens önskvärt. Men nu tror jag inte det kommer gå ens gång. Och med den brasklappen så skulle jag vilja säga att framtidstänkande handlar inte om att förutsäga saker. Alltså de som säger att vi är framtidsforskare, jag är visserligen forskare, utbildad historiker och så vidare, men framtidsforskning finns inte. Utan det handlar om att studera förändring. Att kunna förstå vad som kan komma att hända utan att veta exakt hur det blir. Och förändringar kommer egentligen bara på två sätt. Antingen kommer de pang, boom, från ingenstans. Det brukar vi kalla olyckor i vanliga fall, va? Det kan ju vara kollektiva sådana, typ 11 september eller annat. Och det kan man inte förbereda sig för. Jo, det kan man visst det. Bara att man kan tänka att det kan hända. Det brukar vi kalla svarta svanar. För att människan visste ju inte om att det fanns svarta svanar innan de kom till Australien. Eller människan. Den västerländska människan måste vi tillägga. De som bodde där visste ju att det fanns svanar som var svarta. Men så mycket längre kommer man inte med de snabba förändringarna, va? Utan jag tänkte ta upp sådana förändringar, och det är det ni ska jobba med här tillsammans med mina kollegor Trond och Hanna också, som kommer efter mig här. De förändringar som kommer kumulativt, sakta men säkert, varje dag, varje timme, varje vecka, varje månad, varje år, varje årtionde, varje århundrade. Ja, det är inte så många som får uppleva hela århundraden, men de blir trots allt fler. Vi har aldrig haft så många hundraåringar som vi har idag i samhället. De förändringarna som vi oftast inte märker i nuet, för vi blickar bakåt och börjar förstå, höj, vilken resa vi har varit med om. Alltså, nu går det här ut till folk på webben och som kan följa det här, inte bara ni som sitter här. Och det är ingen filmprojektor här. Va? Jag menar, ni yngre undrar vad jag pratar om överhuvudtaget, va? Men det är en annan sak, va? Och om man tar det ur det perspektivet och börjar undra, vad händer med vår utbildning? Vad händer med inlärandet? Och med skolan och högskolan? Alltså, utbildning och universitet hör ju till de äldsta institutioner som vi känner nästan i dagens samhälle. Alltså, universitet har vi haft snart i 1000 år. I alla fall i 700-800 år. Och i Sverige i 500 år sedan Uppsala universitet bildare. Så att det är mycket gamla institutioner. Och skolan i sig är ju snart 200 år gammal i Sverige. Men nu sker stora förändringar vad vi kan se. Va? Och det här är Kairos Future. Det kan ni gå in på vår webb och läsa mer om. Vi har inget med Egypten att göra, utan det här Keros, han tog hand om tiden. Den som lyckades fånga hans hårkalufs där, han fick tid över. Det var vad de gamla grekerna kom fram till för tusentals år sedan. De var inte så dumma. Ska man blicka in i framtiden och försöka få koll på vad det är för förändringar som skulle kunna hända, ja, då måste man ta en paus, så att säga, från det vanliga tänket och ställa sig vid sidan om och fundera över, vad är det som har hänt? Vad är det som håller på att hända? Och försöka se de här tidiga signalerna på förändring. Om vi tittar på utbildningssektorn då, så kan vi se det att, ja, det är de här faktorerna, om man kokar ner det, som egentligen är de viktiga. Det är institutionerna. Högskolan exempelvis är en institution. Det är människorna som finns där givetvis. Och så är det inte minst tekniken som kommer förändra det här. Och tekniken är väl det som kanske är den kraftigaste förändringsfaktorn. Institutionerna är de som håller i viss mån emot, men också förändras. Och människan är konstanten, skulle jag säga. Vi människor har inte ändrat oss särskilt mycket sedan urminnes tider. Men se här vad mycket verktyg vi får till vårt förfogande. Det är enormt. Och det här är ju bara de sista 5 åren. Det fanns inga sociala medier för 5-6 år sedan. Inte bland oss vanliga dödliga i alla fall. Internet har bara en 15 år på nacken i något som vi har använt. Och mobiltelefonen för 20 år sedan, det var sån här som man öppnade luckor på och drog ut antenner och behövde ha en ganska stark arm för att hålla i.
Men skolan är sig likt, va? Den ändras inte mycket. Den har sett ut alltid som alltid, va? Och det här har med institutionerna att göra. Byggnaderna, en föreläsningssal exempelvis. Bara det gör att förändringen inte kan slå in direkt. För den är ju där med sina väggar och sina stolar och sitt podium och så vidare. Men nu håller det på att hända saker. Jag tänkte ta upp ett antal trender som jag tror är viktiga. Jag vet inte säkert vart det här bär, men jag vet att de är viktiga. Det här är den första. Kommunikationskostnaderna håller på att gå mot noll. Alltså. Det blir gratis att kommunicera med människor var helst man är nästan. Nästintill gratis i alla fall. Och det är en enorm revolution, så att säga. Och det tror jag är det som är den stora förändringen på hela utbildningsområdet. Därför att en gång i tiden måste man vara på rätt ställe där rätt forskare eller rätt lärare var för att kunna förstå vad som hände. Och det behöver vi inte vara längre. Vi får nya aktörer också. En del av dem är hemskt flashiga i början. Här har ni en, Khan Academy. Fast den som har varit ute på Khan Academy och tittat på det, ja, man har ju bara flyttat det där föreläsningssalen och ut på webben och in i YouTube ungefär, va? Men så mycket annorlunda är det inte. Nu kommer det andra saker. MOOC, Mobile Open Online Courses. Ja, det finns amerikanska universitet som har lagt ut så pass mycket av sin utbildning, sin undervisning på nätet så att de kräver att man ska gå igenom de här MOOC-kurserna eller motsvarande innan man får ens börja och gå till de här föreläsningssalarna. Och vad innebär det här på sikt? Jag minns när Kungliga Telegrafverket blev Telia. Det är flera av oss som kommer ihåg. Fast det är hemskt länge sedan nu. Då vet jag några av oss sa, jag väntar till MIT har köpt upp Lunds universitet eller University of California har köpt upp Uppsala. Är det möjligt det? Det här är ju nationella institutioner. Och ta den vanliga skolan, den är ännu mer nationell. Den styrs av herr Björklund och andra. Och det har vi ju sett också hur mycket de kan styra i skolan, va? Det är inte så lätt som vi tror. Och det här tror jag kommer rycka undan grunden för mycket av traditionell utbildning. Därför vem vill inte ha en universitetsexamen från MIT istället för Blekinge Tekniska Högskola, som i sig är alldeles utmärkt. Och ledande när det gäller gaming bland annat. Men det slår mera med en MIT-examen. Och så kanske man inte ens behöver vara där mer än två gånger under hela utbildningen. Det finns andra sådana här sajter ute, det här med historia, jag är ju själv utbildad historiker ursprungligen. Det kan ju tyckas trist för många och det är kungar och regentlängder, årtal och så vidare. Men här kan man komma i kontakt direkt i undervisningen, gymnasieundervisning, även högstadiet i grundskolan. Med forskare som håller på med intressanta saker, gå ut rakt i arkiven utan att man ens behöver åka dit. Bläddra i Doomsday Book och liknande gamla handlingar. Och alla får upp dem på sitt bänklock. Eller snarare i sin iPad. Det här är taget en stillbild från en YouTube-film som ni bör gå in på och titta på. Hur man, om ni inte har sett den tidigare. Bridges to the Future heter den. Så det är bara att googla på det. En hel laboration, teknisk laboration där ungdomar i, ja, det är väl motsvarande college eller ja, någonstans mellan universitet och gymnasieutbildning. De får lära sig hur man konstruerar broar helt enkelt. I klassrummet. Fast de är ute och konstruerar broarna, fast de inte är ute och konstruerar broarna. Alltså, man behöver inte gå till laboratoriesalarens gång i framtiden. Varför ska vi ha laboratorier i skolan för? Och här finns en massa aktörer som har tagit hand om det här redan. För det är business i det här. Man kan tjäna pengar på det. Och folk är beredda att betala dessutom. Därför man får en direkt
personlig kontakt med sin lärare. Det är klart, det kostar ju mer då. Det blir mer skräddarsytt, det blir mer mätbart, det blir mer roligt. Och det kanske blir spel av det hela. Någon sa att tänker leveltänkandet i all gaming. Ja, får vi in det i den vanliga skolan, då har vi löst mycket av betygsdebattens alla problem. För man får inte börja på level 2 innan man har klarat level 1. Det är bara så. Det vet alla ungar. Och sen gäller det att komma till level 5, så att säga. Och när man har kommit dit så kanske man inte har gått ut alla på samma level. Så att det blir, alltså lekande lärande är ju en gammal idé, så att säga. Och den kan på nytt komma tillbaka, så att säga, i mycket kraftigare form. Här har ni ett annat sånt här program, Mathletics. Man lär sig matte på ett skojigt sätt. Och det här är ju IT, och IT, den är ju redan här. Det här är ju inte något nytt, och det är inget riktigt så där framtidsedgigt över egentligen. Vi bara ser att det slår igenom med sån kraft, så att säga. För 15 år sedan så trodde, garvade vi åt dem som trodde att vi skulle köpa kläder på nätet, va? Birgersson och hela gänget, och vad det som blev av det. Och sen så köper vi kläderna på nätet nu. Alltså butik efter butik läggs ner på det ena efter det andra området. 15 år tog det. Till det helt hade slagit igenom och ingen har funderat över. Ta det här då. Det här är bara i sin linda. Alltså neurovetenskapen börjar komma nära vad, hur våra hjärnor ser ut inuti. Jag kan inte det här, men jag börjar förstå vad det som konsekvenserna skulle kunna bli av det. Om man talar med Torke Klingberg och hans kollegor på KI, så förstår man också vilket avstånd det är mellan den pedagogiska forskningen och den här typen av forskning. Där man kanske i framtiden så vet man att Anna ska bli matematiker och Pelle ska bli konsthistoriker. För det ser man i hjärnan på dem. Låter ju fruktansvärt, tycker vi. Ja, fast det är mycket värre om Anna blir konsthistoriker och Pelle matematiker. Och så har de en hjärna som är tvärtom. För det blir ingen bra matematiker av det. Vi kan skräddarsy efter vad vi har för förmågor inne i huvudet och inte bara vad vi tror vi har för förmågor. Och då kanske vi får reda på förmågor som vi inte visste om också. Eller så blir det precis som det har varit. Därför att vi faktiskt, utan att vi riktigt förstår det, vi tror vi väljer själv. Vi lever ju i ett samhälle där vi ska välja allting. Ifrån livspartner som aldrig blir livspartner för många, det är en annan sak, va? Till telefonabonnemang. Va? Alltså en gång i tiden var ju försynen som valde åt oss, så att säga, och föräldrar valde åt barn och så vidare. Och själva undervisningen kan flippas också. Det som var i föreläsningssalen eller i klassrummet, det flyttas hem och tvärtom. Det är fullt möjligt. Och till slut så får vi anställningsbara studenter till salu. På det här sättet. Och det är många som menar att det är rekryteringsföretagen som kommer vara de stora aktörerna i framtiden. För det är de som ska garantera till arbetsgivarna att det här är folk som kan det som de säger att de kan. Och då måste de ju ha täckning bakåt. Och då är det de som har koll på utbildarna. Och så flyttas maktens fokus, så att säga, från utbildningen och till rekryteringen. Det är inte osannolikt. Vi får mer komplexa kompetenser också. Så här skulle man kunna uttrycka det. Allt abstraktare kompetenser. Allt mer kognitivt inriktat. Förmågan att kunna lära sig saker. Förmågan att lära av saker också. Ta ut saker man har i huvudet som man inte behöver längre. Förmågan att hantera symboler. De flesta varumärken är ju bara symboler, fast de är mer värda än de varor de sitter fast på. Själv kunna hitta på sina arbetsuppgifter. Vi har drivit vårt arbetsliv oerhört långt i Sverige. Vi har en chef i snitt på 30 medarbetare.
Kommer vi till Norge är det en på 15, EU-snittet är en på 12 och i England är de en på 8. Klart, då måste man vara mer självgående. Och man måste kunna uttrycka sig i tal, skrift, ljud, bild och form. Det är som om arbetslivet håller på att bli en teater. Där man måste kunna spela sina roller. Cheferna är regissörer och verksamhetsidén eller affärsidén är dramat. Och kunderna är publik. Och det vet vi vad kunder eller publik gör om det är ingen bra skådespel. Man drar i första pausen om man är uppfostrad. Annars går man direkt och så talar man om för andra att de behöver inte ens gå dit. Så att här har ni en del av de här kompetenserna. Men sen har vi de andra typerna av kompetenser också. De interaktiva, och de flesta jobb behöver båda delarna. Alltså det går inte att gömma sig i pannrummet ens om man är fastighetsskötare längre. Va? För det finns inga fastighetsskötare och pannrum att gömma sig i oftast. Va? Eftersom vi har fjärrvärme på de flesta ställen. Kontaktförmåga, inlevelseförmåga, förstå vem den andra är så att säga. För kunde man höra på en göteborgare eller en stockholmare som jag varifrån de var. Va? Man kunde se på en person om han var snickare eller konduktör eller lastbilschaufför eller professor nästintill. Va? Alltså idag så klär sig ju gymnasieelever. Förr klädde sig gymnasieelever som sina lärare. Idag klär sig ju lärarna som gymnasieelever. Så att de vet ju inte, man vet ju inte snart vem som är vem. Kulturförståelse. Sverige har haft bland de länder som har haft den största invandringen i många länder i vår omvärld. Så att säga, va? Vi måste förstå vem den andra är på det sättet också. Samarbetsförmåga. Det går inte att göra saker ensam längre. Särskilt i forskarvärlden så är det inte ensamma snillen typ Einstein som längre når de stora framgångarna. Och det här kravet på lärandet och lärandet. Vi har gått från en massproduktion till en kundanpassning, elevanpassning om vi nu vill använda ett ord som passar bättre i det här sammanhanget kanske, till en skräddarsydd massproduktion. Ta en vanlig sån här smart telefon. Nu låg den i andra fickan här. Och förhoppningsvis avstängd också. Alltså de ser ju likadana ut om man en iPhone eller en, olika androider av olika slag. Så är det samma massproducerad grej. Men mina appar är inte samma som dina appar. Eller dina appar är inte samma som mina. Där har ni det massskräddarsydda så att säga. Och förr hade vi stora hierarkier. Vi har haft en diskussion om universitetens ledningar och annat. Och till och från har vi ju på många håll. Vi kanske går ifrån de här byråkratierna över till någon slags nätverksorganisationer istället. Där forskare och utbildare rör sig över gränser. Ibland är de i företag, ibland är de inne i universitetsinstitutioner. Och man vet inte om det är vilket universitet eller vilken skola eller vilket sammanhang de är. Utan man vet vad de kan och vad man vill ha reda på av dem. Så jag tänkte landa ett antal påståenden om vad vi tror kan, vad det här kan innebära så att säga. Man skulle kunna för det första säga att morgondagens skola eller högskola för den delen också är ojämlik på ett rättvisare sätt. Därför att den tar större hänsyn till den enskilde individen. Men det gör också att det kanske upplevs som mer ojämlikt. För att det blir oerhört individualistiskt, anpassat till den enskilde studenten eller eleven. Morgondagens skola är en statistikfabrik. Vi lämnar spår efter oss. Alltså idag har vi så mycket spår efter oss elektroniskt så att vi har hela livsjournaler liggande ute på nätet. Och det vet vi, Google och andra använder sig av det där. Men, och ICA och Coop för den delen också. Men det här kommer ju arbetsgivarna också göra. På sikt kommer det innebära att examen kommer inte vara det betydelse som det har idag. Eftersom man kan ta reda på exakt när den här figuren som ska börja hos oss imorgon, när hon eller han skaffade sig den och den utbildningen och vad den innehöll. Allt finns där redan. Utlagt. Det är bara att hämta hem den informationen. Det som är framtidens äldreomsorg, där kommer det vara mycket lättare för att ta hand om de som är senila. För de är bara, man vet precis vad de har för Spotify-lister. Fast de inte kan tala om det.
Man vet precis vad de har handlat för mat på under ett helt liv, så man kan servera dem den mat som de gillar. Morgondagens arbetsmarknad bryr sig inte om examen. Det gör inte dagens heller efter ett tag. I första jobbet, andra jobbet och möjligen tredje jobbet. Sen börjar man inte bry sig så mycket. Men inte ens i första jobbet kanske. För att utbildningen är färskvar också. Det gäller att ha en person som kan just de sakerna. Och det får man lätt reda på det här sättet. Och det är därför som man frågar om helt andra saker. Jag träffade Erik som chefen på ett seminarium för en tid sedan. Och han är känd för att i sina anställningsintervjuer, för när han anställer sina närmaste, han frågar aldrig vad de har för examen eller för vad de har för utbildning, utan han frågar vad de gör på fritiden. För att få reda på, är det här folk med drivkraft? Är det här folk som vill något? För det är det han vill ha reda på. För det är de han vill ha. Det andra förutsätter han mer eller mindre att det finns där, så att säga. Och dessutom kanske det ibland kan kompenseras om man har den där drivkraften. En diskussion i ungdomsskolan är ju den hur många elever en lärare ska ha. Och den diskussionen har vi även på, i högskolan. Jag hörde Magnus Henriksson igår, nationalekonomen, som berättade om stor föreläsningar i Aula Magna på Stockholms universitet med 500 studenter och en lärare. Eller när man åker till Harvard och så har man 25 studenter och en lärare. Det är klart att den där som har 500 inte kan lära sig vilka de där 500 är. Har inte en chans. Medan den som har 25 vet ut och in vad de här går för efter ett tag. Och vad de behöver förbättra sig och utveckla sig någonstans. Och det gör ju att vissa lärare kanske är såna här superinspiratörer. Det är ganska meningslöst att fråga sig vad, hur många elever de ska ha. De kan ha hur många som helst, medan andra ska ha ganska få. Och så får vi ganska olika lärarroller också. Morgondagens examination sker genom flerval och inte fritext. Det här är en annan sak som är oerhört intressant. För det här skulle kunna innebära att all kunskap som går att kvantifiera, den blir den stora bulken, så att säga. För där kan man lätt ta reda på vad det är för folk. Och då tänker jag inte bara detaljer, utan man kan ju se utifrån, man kan ju aggregera den statistiken så man ser, är det här en person som alltid börjar men aldrig blir klar? Eller är det här en som snabbt blir klar? Eller är det här en som håller på länge och så vidare? Man kan ju få fram olika lärstilar ur det här materialet också. Men fritext då? Hur ska man kunna bedöma om någon har fattat vad Foucault menade med att sinnessjukhusen kom till på grund av att spetälskan var utrotad? Alltså i humaniora eller i högre naturvetenskap, i där det är mer komplext, så att säga. Ja, det är enda sättet att utvärdera att en person har fattat och gjort det här rätt och kunna tillföra något nytt dessutom. Det är någon typ av peer review. Och då kostar det skjortan. För då måste man in med människor där. Man måste engagera ett antal som dessutom kan området och därför kan bedöma om det här stämmer. Och det kommer man bara göra ett fåtal fall när man har sådana positioner där man verkligen har råd att betala detta. Och då kommer det vara den exklusiva kunskapen. Och det vet vi ju redan idag, bara för att 60% av en åldersklass går ut högskolan så får de ju inte de fina jobben som ingenjörer och läkare och som förr i världen. För de fina jobben finns inte på det sättet. När en vanlig industriarbetare har en grundläggande högskoleexamen. Sen är det så att samhällets kunskap och individens kunskap har blivit oerhört mycket bättre. Om jag skulle summera den här delen då, för sen ska jag komma in lite för att förbereda marken här för Trond och Hanna om allmänt lite om framtidsstudier och tänka
i förändring framåt, så att säga. Men om jag ska sammanfatta det här, vad jag tror kan komma att hända på utbildningsområdet, så är det det här. Det gäller liksom i första hand då att tänka så här, räkna med en global utjämning också. För att vi kommer inte ha nationella utbildningar, det har vi ju inte längre i de stora naturvetenskapliga tekniska områdena. Samhällsvetenskap, humaniora är mer nationellt bestämd, men den håller på att förändras också. Och till slut så det blir en global utjämning. Planera för de här nya lärmetoderna också. Och vårda de mjuka kompetenserna. För de hårda kompetenserna, de är lätta att utvärdera. Och de kan man inte hitta på eller komma undan. De finns där. Då gäller det att vårda de mjuka kompetenserna. Och vänjer vid att bli testade. För det är ju det går ut på också. Har de kunskaper vi behöver? Och till slut, lär er engelska. Alltså mandarin må ha många människor som talar eller kan läsa och skriva mandarin. Inte tala kanske, eftersom det är mer ett läs- och skrivspråk. Va? Och olika indiska dialekter och spanskan och portugisiskan har många. Och man tror att engelskan håller på att tappa. Nej. Vi menar, många av oss som är inne på det här, engelskan kommer ta över. Det är det nya lingua franca-språket som har en oerhört kraftfull ställning. Och de som i första hand kommer på sikt drabbas av det här, det är engelsmännen. För deras engelska är alldeles för komplex för att vi andra ska riktigt förstå den på sikt. Vi använder den amerikanska engelskan redan, för syntaxen är mycket enklare där. Det blir som kökslatinet, va? Romarna hade inte förstått kökslatinet heller. Om vi lämnar det här då, vad som man skulle kunna tänka sig kan hända på utbildningsområdet. Och börja fundera lite basic om man ska tänka framåt. Då. Det här som jag har målat upp, det är ett antal trender som vi har dragit ut. Vi vet ju inte alls om de går åt det här hållet. Vi bara ser att de idag kan tänkas gå åt det här hållet. Va? Men det kan ju bli brott på dem, och några av dem går fortare och några av dem går långsammare och några av dem kanske aldrig får fart. Va? Men man kan tala om olika megatrender. Man kan tala om globalisering som jag var inne på här, på teknikutvecklingen som jag satte som en slags motor i hela det som jag beskrev tidigare. Va? Det var ju liksom den oberoende variabeln på sätt och vis, och det andra tecknade jag som beroende av den förändringen. Individualiseringen är en annan sån där tendens. Urbaniseringen, de flesta människor bor i städer idag, även i våra u-länder, om det nu finns några u-länder kvar. Klimathotet är en annan sån här sak. Trend, ett åldrande samhälle där vi har befolkningspyramider som ställs på huvudet. Förr hade vi få gamla och många unga. Nu håller vi på att få hemskt många gamla och ganska få unga. Alltså det var ett trendbrott i den svenska befolkningen 2012. Det var första gången i svensk demografisk historia som vi hade fler 65-åringar i befolkningen än 18-åringar. Och enligt vad jag har förstått av demograferna så ökar det där bara. Så att 2025 kan vi ha fler 65-åringar än 25-åringar. Inte konstigt att folk börjar jobba efter pensioneringen och att ungdomar kommer in senare i arbetslivet. Vi skjuter det hela bara högre upp i åldrarna. Och då kan man tänka så här. Man kan tänka i vad vi brukar kalla epistel på Kairos Future. Epistel M till och med. Vi talar om jag ska ställa mig här då. Så vi talar om den invärld som vi själva är i, den som ni som forskningskommunikatörer är. Sen har ni en närvärld då, era forskare, era universitet och era avnämare så att säga. Och så utanför har ni en omvärld då. Och då kan man fundera över hur de här håller på att förändra sig. Det är, omvärlden består av lagstiftning, medieförändring, ekonomi, politik, institutioner, teknik och sådant. Va? Och här har ni en närvärld, ja, det är myndighetsbeslut, det är företag som agerar där, det är leverantörer av olika slag, det är medborgarna ni ska nå och så vidare. Och så den invärlden i egna organisationen. Man kan tänka så här också, efter en tidslinje, det är ju det vanliga sättet att tänka framåt. Prognoser är vi vana vid, de är ofta ganska kortsiktiga. För drar man ut dem för långt så blir de lite absurda ofta.
Därför att de är också enkelspåriga, för man har tagit bort andra saker för att göra dem tydliga. Då börjar man använda sig av scenarier, olika tänkbara utfall. Och på lite längre sikt så handlar det nog bara om spådomar. För något säkrare kan vi inte hitta. Vi kan ta en prognos så här. Det här är en prognos på det åldrande samhället. Sveriges befolkning 1750 till 2060 och fram till 1950 så händer ingenting egentligen. Sen plötsligt stack det iväg, va? Och här 2014 så har vi en stor andel som är äldre än 65 i förhållande till de som är yngre än 65. Och så fortsätter det bara. Till slut kommer alla jobba i äldreomsorgen. Ja, det är ju en konsekvens av en sån där prognos i värsta fall, va? Och det är fullt möjligt alltså, därför inte alla givetvis. Men 47% av dagens jobb räknar många med kommer på 20 års sikt försvinna på grund av automatiseringen med internet och annat. Å andra sidan kommer det nya jobb alltså. I Docklands i London så går tågen utan förare. Och just därför så har man anställda tågvärdar. För folk inte ska bli rädda över att det inte finns någon förare som kör tåget. Och vips har vi ett nytt jobb istället. Vi kan ta en scenarioanalys på det här sättet. Här är något som vi gjorde som vi kallar rekordgenerationen. Det är folk födda på 40- och 50-talet och deras värderingar. Och sen var det att de stämplar ut, eller de vill vara kvar på arbetslivet. De är inte önskade av arbetslivet, eller de är efterfrågade. Och då gjorde vi så här, det är ju Per Nuder som hittar på själva namnet, va? Köttberget, de grå hjältarna väljer att stå vid sidan om och se på. Men så har vi ett annat scenario här, guldklockan. De vill lämna, man vill ha sin guldklocka gå. Eller så kan det bli så här. De vill in, men vi andra tycker att nej, de är för gamla, de vill vi inte ha. Då sätter de foten i dörren och försöker komma och bända upp. Eller så är det där, de grå tigrarna. Eller grå pantrarna. Så kan vi tänka så här. Köttberget, guldklockan, det tillhör det förgångna. Det är en diskussion som vi har lämnat bakom oss delvis. Nu är det här som handlar. Hur mycket grå tigrar är de? Hur mycket ska vi släppa in dem? Sen kan vi tänka så här också. Vi kan tänka i dåtid, nutid, framtid. Här är nuet. Nuet är massa olika föreställningar. För vi har olika perspektiv, om vi är män och kvinnor, om vi är svenskar eller britter, eller om vi är muslimer eller kristna, om vi är 25 år eller 65 år, om vi bor på Sveavägen i Stockholm eller på Drottninggatan i Göteborg, eller om vi bor uppe i Värmlands skogsbygder. Alltså vi har delvis olika perspektiv på nuet och de överlappar varandra mer eller mindre. Och där de överlappar helt och hållet, det är det vi kallar nuet. Det är vår gemensamma uppfattning. Och så har vi olika föreställningar om det förgångna. Alltså blickar vi bakåt så kan vi bli hemskt oense om vad som hände egentligen, fast vi vet vad som hände. För vi ser det på olika sätt. Men det är som att stå på berget och titta ner i dalen, eller stå ner i dalen och titta upp på berget. Det är ju samma landskap vi tittar på, men vi ser hemskt olika perspektiv. Och det förutbestämda, ju närmare nuet vi är, ju mer förutbestämt är det ju. Det kommer inte hända så mycket. Vi ska vara kvar här i den här lokalen om det inte börjar brinna eller något annat. Så att de närmaste timmarna. Men ju längre in i framtiden, ju mindre blir förutbestämt och ju mer blir valbart. Så här kan man titta på skolan med sådana här S-kurvor. Man kan tala om ett industrisamhälle som håller på att plana ut och försvinna. Och så går vi in i något vi kan kalla globalt tankesamhälle med neurovetenskap och annat som jag beskrev det. Och så här S-kurvor, de går ju ganska långsamt i början. Och så tar de en fruktansvärt fart och så går det fort och så snabb utveckling och så planar det ut. Och då kan man fråga sig, det här röran som en del uppfattar att nuet är. Det kanske är bara naturligt när vi har två S-kurvor så där. En håller på att plana ut och en har inte fått fart. Men det kan vara helt annorlunda om 20 år. Och ibland är det så att framtiden bestämmer, så här tänker vi ju oftast, att historien bestämmer nuet och nuet bestämmer framtiden. Men det behöver inte alls vara så. Det är ofta så när det är bra tider. När vi är säkra i korken så att säga.
Världens längsta högkonjunktur talar man om ända fram till 2008. Då fick vi den värsta krisen vi haft sedan 30-talet. En del trodde att vi aldrig skulle få några lågkonjunktur igen. Nu är vi så här istället. Nu är allt osäkert. Nu kan det bli krig imorgon och Putin står på Gotland. Världen är svårgripbar. Och i värsta fall så leder det till att vi börjar bråka om vad som har hänt i historien. Vi kan tänka generationsvärderingar också. Jag är strax klar, jag ser att klockan börjar rinna iväg. Men det här är något vi gjorde på Careers Future. Det är ett årstidsjul. Men det är samtidigt den svenska historien sedan 1940. Mellan 1940 och 1960 så var det vår i samhället. Vi hade långsiktighet och ingenjörerna var hjältarna i samhället. Va? Det var ett samhällsbyggande som pågick som var oerhört kraftfullt. Och framtiden var något som var påverkningsbar. Man hade en oerhört stark framtidstro. Då växte det upp en ungdomsgeneration som blev självsäkra profeter. Va? Och de som skulle göra revolution 68 sedan. Va? Men efter våren kom ju sommaren. Va? Så mellan 1960 och 1980, då blev det mycket varmare i samhället. Då hade vi nått liksom kulmen nästan. Och socialarbetarna var de sista, skulle fixa det sista. Liksom, så att de som inte riktigt var inne skulle komma in i värmen. Va? Då var det inte ingenjörerna längre som var i centrum. Va? Då blev de här ungdomarna som växte upp, de blev cyniska nomader. För de såg ju att det var ju inte så varmt på sommaren som de andra sa. Det var ju inte så bra. Det var ju en massa sprickor i den här välfärden. Men de ville inte riktigt ta avstånd ifrån det. Ni känner säkert till några av dem. Henrik Schyffert och Fredrik Lindström och Hassan-gänget överhuvudtaget. Allt är rätt och allt är fel. Inget är sant och allt är sant och så vidare. Och så latchar de med alla de här begreppen. Och så uppstod så här postmateriella föreställningar om att verkligheten finns inte och så vidare. Va? Men efter sommaren kommer ju hösten, va? Där var framtiden inte helt säker, men delvis påverkningsbar. Sen kommer hösten. Hösten är en underbar tid, va? Med vackra färger. Men det är kortsiktigt. Vi vet att vi går mot något mörkare och kallare. Vi fick en ungdomsgeneration av konstruktiva pragmatiker som växte upp. Vi hade ett marknadsbygge. Vi finns A-ekonomi på tv-nyheterna. Tidigare var ingen som var intresserad av ekonomiskt tänkande. Utom de som möjligen hörde på börsrapporter klockan mitt på dagen. Va? ASEA B plus 2, ASEA C plus 3 och så vidare. De få av oss som kommer ihåg det. Va? Entreprenörerna kom i centrum. Va? Men efter hösten, och här hade vi liksom en stark individualistisk samhälle. Och det mesta var tillåtet. Allt var sant nästan. Där borta hade vi starka uppfattningar. Och de var tydliga och det var vissa saker som var riktigt och resten var fel. Och vi hade i landet starka samhälle. Va? Sen fick vi framtid som var oviss och påverkningsbar. Och nu är det vinter. Varje vinter ska jag säga. 2008, största krisen sedan 30-talet. Sen kom eurokrisen som en välfärdsstatskris. Och nu är det gungare och nu tror man att 2014, det är som 1914. Och det mullrar i öster och så vidare. Va? Då växer det upp lågmälda diplomater. Dagens ungdomar, de hukar så att säga. De är en generation av ordning. De ska bli vuxna så fort som möjligt. Va? Det är inga eviga tonåringar som de här självsäkra profeterna. Va? Som var någon slags Peter Pan-figurer. Och det är en slags omtag. Vi måste tänka om. Och vart är vi på väg sen då? Ja, det vet vi inte. Men vi vet att det kommer en vår. Och våren är en underbar tid. Då spirar det och kommer nya idéer och så vidare. Den där kan vi hoppa över, tror jag. Det är så mycket man kan tänka om framtiden. Här är, för att sluta det här då, man kan tänka i olika slags framtider. Ordet framtid går inte att sätta i pluralis enligt akademins ordlista. Det tycker jag är intressant. Och varför går inte det? Man kan inte tänka olika framtider. Det kan ju bara bli en framtid. Men ska man förbereda sig för den där enda framtiden, då är det bra att tänka i olika slags tänkbara framtider. Och det kan man göra på det här sättet. Vi har många möjliga framtider. Sen har vi ganska få troliga framtider. Och sen har vi något fler önskvärda framtider. Och de där önskvärda framtiderna ligger oftast utanför det troliga. Och ibland också utanför det möjliga. Och ska vi lyckas på sikt
Därför framtiden, det är ju den där det överlappar. Det önskvärda, troliga och möjliga överlappar. Så ska vi lyckas på sikt så gäller det att köra upp den där. Eller dra ner verkligheten till det önskvärda. Och det är det ni ska göra nu med mina kollegor här. Så här tänkte jag stanna. Får jag bara fråga, är det, Thomas, tack så jättemycket. Ja. Är det någon som har någon fråga till Thomas? Om nutida framtid, framtida framtid? Nej. Ja, ja. Vänta, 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 vänta. Inte ens jag hör här framme. Ska vi se. Testa den. Du sa en grej som gjorde mig lite nyfiken om industriarbetarna, att de var högskolearbetare. De hade högskoleexamen, de flesta av dem. Tänkte du att det var nu eller i en framtid? Jag tänker i framtiden, men man kan ju tänka rent bildmässigt också och tänka sig att den stora grupp i samhället som har industriarbetare, de är högskoleutbildade idag. Alltså, det är ju det att vi då var liksom huvuddelen av befolkningen hade folkskola. När jag gick ut gymnasiet i slutet av 60-talet var vi mellan 10-15% som gick ut gymnasiet. Idag går 100% ut gymnasiet. Så att det är klart att vi har tryckt ner utbildningen i hela befolkningen. Men då kan man ju inte räkna med att man får de här toppjobben bara därför man har gått ut Karolinska och blivit läkare. Därför är det ju många som är läkare. Många som är civilingenjörer. Tack så jättemycket. Vi vill skicka med dig en liten... Fick du svar på din fråga förresten? Bra. En liten, oj, en liten bag. Så tack så mycket för det. Ja, en stilla applåd för till Thomas. Medan Hanna och Trond sätter upp scenen här så vill jag bara säga... Jag har följt flödet lite på den här appen Cotunity, det verktyget som ni nu kommer bli vidare introducerade för. Och där jag var väldigt glad att se att det var några aktiva. Och jag fick också lite feedback på min gymnastikövning här i början. Tack för det. Relevansen kan göras tydligare med varför man gör en sån gympaövning. Och omvärld, närvärld, invärld. Hoppas det kom fram lite här i Thomas presentation. Men sen är det också upp till er, säger jag. Att vad plockar ni mer från den typen av övning? Vad plockar ni med er från de här presentationerna? Och vilka nya insikter och slutsatser drar ni från dagen? Dela det i det här verktyget som Hanna och Trond kommer presentera vidare. Sen så vill jag också påminna om att vi är ju på Vetenskapsfestivalen. Och vill man dela med sig till fler om vad man har för insikter eller frågor eller sådär, så kan man använda sig av Twitter och hashtaggen vetfest. Opa. Så smidig. Och då skulle jag vilja intressera Hanna Häggqvist och Trond Bugge från Kairos Future. Välkomna. Tackar. Så, vad bra. Vi har fått tekniken på plats. Hanna Häggqvist heter jag och jobbar som konsult på Kairos Future och är kollega med Thomas som ni precis hörde och Trond som också jobbar i Kairos Future och som har ansvarig för det här Cotunity-produkten som ni nu testar ut. Och ni har ju säkert förstått att ni ska få vara lite aktiva här idag, eller hur? Ni har fått ett mejl redan för några dagar sedan med lite information och vi tänkte gå igenom igen här för er som inte riktigt har kommit på banan då, hur ni kommer att kunna använda det här verktyget under dagen och lite grann vad syftet är och sådär. Och Cotunity är helt enkelt ett verktyg, ett trend- och idéspaningsverktyg där man kan samla idéer eller insikter eller trender gemensamt. Och det är precis det som ni ska göra idag. Och det är självklart frivilligt. Ni måste inte göra det här, men det är jättebra om ni vill vara med och dela med er av era insikter. Och då kommer ni behöva lite internetuppkoppling.
Det finns på väggarna här också, men ni ser också vilket nätverk som gäller här och vad lösenordet är. Chalmers konferens är lösenordet för er som inte har kopplat upp er. Och syftet då med den här interaktiva dialogen som vi kallar det, det är ju då att ni ska kunna dela mer av era egna insikter som ni samlar på er under dagen och självklart också ta del av era branschkollegors insikter. Eller idéer som ni kommer på eller erfarenheter som ni har med er från era egna organisationer som ni gärna skulle vilja dela med er av till era kollegor i branschen. Jag skulle gärna klagomål på, liksom, på vad som görs av gymnastik och applikationen i själv och sånt. Men framför allt kanske lite av de tankar som kommer i huvudet och erfarenheter som ni sitter på att ta med er in här idag. Och få det in i community-flödet. Och fördelen med det här är ju att ni har alla de här insikterna samlade på ett och samma ställe och ni kommer även kunna komma åt de här efteråt. Och sen i nästa steg, alla som vill då har möjlighet eller får en möjlighet att vara med och vidareutveckla de här insikterna till lite mer konkreta kommunikationsidéer. Precis, det där skillnaden är från liksom ett Twitterflöde eller en annan slags Facebookgrupp eller sånt. Här kan man dela med sig av insikter som man kan igen analysera och bearbeta vidare till slagkraftiga koncepter. Mm. Och för att göra dagen lite extra spännande så har vi ju då lagt in ett tävlingsmoment. Och den som då bidrar med flest insiktsförslag kommer då att kunna vinna en bok som heter Strategisk kommunikation. Så att dela med er av så många insikter och idéer som möjligt under dagen så har ni chans att vinna då i slutet av dagen här. Vi tänkte gå igenom lite mer i detalj för er som inte riktigt är på banan ännu. Jag och Trond kommer att finnas där ute där ni såg oss innan ni gick in under hela dagen. Så att vi har en liten teknikhörna där för er som av någon anledning har problem att komma igång eller så. Men vi försöker gå igenom lite pedagogiskt så att alla kommer igång här inne. Men sen är det som sagt bara att komma ut och ställa frågor till oss så finns vi tillgängliga. Okej? Okay? Bra. Till att börja med då, det kanske är några som har dator eller surfplatta med sig. Så att vi börjar beskriva det. Sen så kommer vi beskriva hur man gör om man kommer in via appen i telefonen. Så om du då använder en dator eller surfplatta så börjar du helt enkelt att gå till den här väldigt långa länken, men som heter coachunity.se/insikter från forum för forskningskommunikation /4025. En otroligt opedagogisk länk, men alltså, min app säger att redan 130 stycken är uppkopplade här. Hur många är det som inte har fått länken eller klickat på den eller liksom laddat ner appen? Ja. Så det är fortfarande en del som det här är relevant för. Ja. Så vi går igenom det lite kort. Ja, till wifi. Ja, det är Chalmers med stor C och K, och så är det konferens med stor K. Och då kommer du till, när ni har fått upp eller gått till den här länken. Den här länken var också med i det här mejlet som ni fick för några dagar sedan om ni vill gå tillbaka till det mejlet, om det är lättare att hitta på det sättet. Då kommer ni till en första sida där det då högst upp i högra hörnet finns en liten ruta där det står gå med i den här utmaningen. Så då klickar ni där.
Och så kan ni då registrera er som användare. Och då kan man göra det på två sätt. Antingen kan man välja då ett socialt mediekonto, alltså Facebook eller Twitter eller LinkedIn eller någonting, och logga in med de användaruppgifterna. Eller så kan ni välja att registrera er manuellt och välja ett lösenord helt enkelt. Ska se om jag kan visa direkt på webben. Så blir det, just det. Så här ser webben ut. Så att ni klicka väljer på att klicka här. Gå med i denna utmaning. Och antingen så väljer man då ett socialt mediekonto och registrerar sig. Eller så registrerar man sig manuellt på länken längst ner. Jag är redan registrerad sedan tidigare, så att jag väljer då ett via mitt LinkedIn-konto. Så. Jag ska säga, det är några som redan upptäckt att man helst inte ska använda Twitter, för att man kan få problem sen när man ska göra det i mobilen. Ja, det är... Aha, okay. Ja, då har vi har lite tekniska utmaningar som jag ska ta med mitt tekniska team. Det funkar på ganska många telefoner, men då, tydligen inte din i alla fall. Det kan ha med uppkopplingen att göra, att det är många som är uppkopplade samtidigt. Ja. Så här står det fast på något sätt, eller det alldeles säkraste är att ta liksom manuell registrering? Jag tror att det är ganska hårt belastat nätverket just nu. Jag fortsätter visa helt enkelt i presentationen här. Då kommer ni i alla fall till den här insiktssidan där ni då kan dela med er av era insikter under dagen. Och om man då har en iPhone som man vill registrera sig med, så börjar man då med att söka på Cotunity i App Store och ladda ner själva appen. Och när ni har fått ner appen och startar upp den, så väljer ni login som är längst ner här på appen. Och så registrerar man sig på samma sätt, antingen via ett socialt mediekonto eller väljer registrera dig manuellt, som är längst ner där. Och så fyller man i, om ni väljer manuell registrering, era namn, efternamn, och väljer ett lösenord helt enkelt och trycker på registrera. Och då kommer ni till en sida som ser ut på det sättet. Där man då väljer utmaningen som heter Insikter från Forum för forskningskommunikation. Och där ser det ut på ett liknande sätt som på webben, där man då kan dela med sig av sina insikter helt enkelt. Och det gör man genom att trycka på plusset som finns där på den sidan som ni kommer till. Det är kanske några som har kommit in där redan. Och då kommer ni till en plats där ni kan då välja att skriva in era insikter helt enkelt. Eller idéer, eller vad det nu kan vara för någonting. Och dela gärna bilder eller videor eller röstupptag också. Och har man en Android-telefon eller en Windows Phone, så laddar man också ner appen genom att söka på Cotunity. Och så kommer man till första sidan där man då kan välja antingen valfritt socialt mediekonto och registrera sig, eller registrera sig manuellt genom att trycka där, och då fyller man i sina användaruppgifter och väljer ett lösenord, och så väljer man insikter från Forum för forskningskommunikation. Och då ser det ut på ett liknande sätt när man kommer in i själva appen. Ja. Och där, ja, bara klicka på plustecknet för att dela med er helt enkelt. Så, ja.
Tänk efter nu när ni lyssnar in under dagen, när ni pratar med kollegor, och försöker liksom gå åt sidan eller i 10 sekunder och skriva in de här insikterna som ni har. För det är ett sätt att mötas, dela kunskap och som ni vill se upptäcka senare också, ett sätt att kunna ta med insikterna och jobba vidare med det som är konceptutveckling. All right. Mm. Och som sagt, om det är någon som har en fråga, ryck tag i oss, och annars så står vi precis utanför dörren om det är någon som har några problem. Okej, okay, då kör vi. Så, tack så jättemycket. Det känns skönt att höra att ni finns precis utanför om vi har frågor eller tekniska utmaningar. Hur känns det allihopa? Kan jag få en stämningsbarometer? Hur många är glada och pepp? Upp med hand. Ja, helt okej. Okay. Det kanske vi ska råda bort på här nu då, för nu kommer ju I will now switch language to English. We have learned, you didn't hear this, Ray, but Thomas taught us that we have to learn English in the future so that we can communicate better, but that the ones that will have the biggest challenge are actually the Brits, because it's a very complicated way of speaking English. So, but you have already told me that you will let everyone know that you will keep the pace down, and yeah, very good. So what we will find in this tool, Cotunity, during the day, it's not only random insights or whatever. You will create stories, and stories is something you can use to make strategies come alive, and that's exactly what our keynote speaker of the day, Ray McHugh from Strathclyde University, will tell us more about. Please welcome up. Thank you very much. Good afternoon, everyone. And thank you for inviting me here to speak to you today about the University of Strathclyde and our how we communicate the messages of Strathclyde. We've had some success over the past few years, which I'm going to talk about. I will talk a bit about myself, a bit about how I understand storytelling, how I understand the media, and how I've applied that to the University of Strathclyde over the past few years and to another university also. So essentially what I'm here to talk to you about, if suddenly I had to get off the stage and I had 10 seconds to leave the stage, I could sum up what I'm going to say in 5 words, 5 simple words, which I'm not going to tell you what they are yet. I'll tell you further into the presentation. But it's 5 words which really have been powering everything that we've been doing at the University of Strathclyde for many years, with notable success over the past 3 or 4 years. These awards, as you can see here, our industry engagement activity, some of the best in the UK. These are some of the centres where we do that, industry engagement activity. Some of our research, and obviously our engagement with students and our working with teaching and passing on knowledge to the future generation. And that's some of our graduates from last summer, enjoying their day in Glasgow. So the University of Strathclyde is based in Glasgow, and it is a... the second, there's obviously the University of Glasgow, which is in Glasgow, and then there's the University of Strathclyde. So we are based in Scotland, which is part of the UK, and there are 120 universities in the UK. So it's a very crowded market. And so what we have to do is try and work out how to communicate what we do and let people know of the successes at the university. And over the past few years, these are 3 very key, very obvious examples of that success. The university, the Times Higher Education Supplement in the UK runs a prestigious award ceremony every year, and all the higher education institutions in the UK put forward their nominations for it,
And in 2011, we were named, we won Research Project of the Year. In 2012, we won University of the Year for the whole of the UK. And in 2013, we won Entrepreneurial University of the Year. So they are the three awards. That's the most obvious example of the success at storytelling and the way that we present ourselves over the past few years. So that's me. I'm Ray McHugh. I'm in the program, it says I'm head of media and corporate communications. Since the program was printed, I've actually I've moved on to this position, director of marketing and development, and I appreciate the fact that I can talk to you in English today. I understand, obviously, the rest of the presentations are in Swedish, so I really appreciate being able to speak in English. Now, the problem with me and English is people from Glasgow tend to talk very quickly. And people from, and so if I was talking to a Scottish audience, I would probably be talking a bit more like this, a bit more quickly, and you wouldn't really maybe quite understand quite what I was saying. You maybe get every word here or there. So I have to slow down. And if I was talking to my family, forget it. And the problem I have here is the more passionate I am about a subject, the quicker I talk. And I'm very passionate about communicating the wealth of knowledge in a university and the importance of science and technology and engineering and how the general population who are not so closely associated with it as we are, how they should understand the importance of science and of engineering and of innovation and technology. So I was looking for connections between Strathclyde, the university, and Sweden. And I did have a very trivial example of this man here, Henrik Larsson, the now retired Swedish footballer, who spent a number of years in Glasgow playing for Celtic. Now, that's not the connection between Strathclyde and in 2005, we actually gave him an honorary degree for his work for sport and for charity. So he is a University of Strathclyde graduate. Now, that is what I was going to say. But when I landed at the airport last night, I saw this. A fantastic display at the airport of engineering and innovation from Volvo, presented as you in the baggage arrival area, almost like a museum. This fantastic engine and a chassis next to it, and the power of Volvo. And I thought, actually, that's the connection between Strathclyde and Sweden, and particularly Gothenburg, is the Scottish innovation. And Scottish engineering is a great tradition at Strathclyde and across all of Scotland and the UK. I mean, I could stand here for the rest of the afternoon giving you some of the inventions that the Scots came up with. We invented the bike. And when you want to put a tyre on it, we invented the pneumatic tyre. And if you want to go out cycling on your bike with a pneumatic tyre in the rain, as it is today, we invented the Macintosh raincoat. So you can go on and on and on about this, the innovation. So I realise that that's actually the connection between Sweden and Scotland, is the fact that there's such tremendous innovation in Sweden, and the fact that you're proud of it and you're displaying it right as you arrive here in Gothenburg in the arrivals hall. So, like Henrik Larsson, I am a Strathclyde graduate. And that's me 20 years ago with my Harry Potter glasses, before Harry Potter had them. My graduation ceremony, or after my graduation ceremony. I'm a Strathclyde Business School graduate in marketing, and I spent 20 years in communication. So after I graduated, I decided not to follow a pure marketing career. I moved into the world of newspapers, and that's my proof. That's my press card from 1994, ran out in 2003. I got another one after that. That's when I began my relationship with storytelling and understanding how stories power everything that we do. All communication is based on stories. So you can talk about all these, you know, Facebook, Twitter, all these, you know, YouTube, fantastic technologies these days. But if you've got nothing to say, there is no point in having these technologies. So it's all about the power of the story. And I worked at these two local newspapers, which was an experience. I became editor of the Glaswegian newspaper. There again, you see every day it's stories. It's like a machine, just power of stories every day. And then after leaving the Glaswegian, I moved to this, the Daily Record, a red top tabloid in Glasgow. Where now, if you're aware of the media in the UK, the tabloid newspapers have been under quite a lot of attack recently. In most cases, fairly. But
from a communications perspective, the fuel to a red top tabloid is stories, whether they are serious, trivial. It's all about what is what is a story? How do we communicate that idea to, from one person to another? And that working in that environment for 12 years really sharpened my understanding of storytelling, and something that I've applied in my higher education career. Now, it may be a hugely important story of that nature, maybe politics, it may be sport. It's stories bind all these things together, and then it's true to my tabloid tradition. It might be a man getting his head stuck in a bin, because people ask me, what is a story? And the thing is, the simple way to remember it is, or the way I use, is whether it's something you want to tell a friend over a coffee or over a meal. You say, oh, did you hear about this? And whether it's something of a tragic geopolitical scale or something that's a lot more trivial, it's this kind of story was an internet sensation last year in Aberdeen, because people wanted, they wanted to know why, what happened. Well, the answer is, I was looking for my hat. So it's the stories that bind all these things together. So after 12 years in media and understanding, sharpening that, I moved to this place here, the University of Glasgow, founded in 1451. And as you can see by the building, that's the Gilbert Scott building, a very ancient university, one of the ancient universities in the UK, a tremendous seat of learning, and a place that I found that storytelling wasn't really as sharp as it could have been. I was responsible for communicating their medical research, their biomedical research, veterinary medicine, and a treasure trove of stories. It was fantastic. You'd go in and you would find all these amazing things to do. But what I found was sometimes you would come up against a barrier in terms of how you tell that story in the modern media and the attitudes within that place sometimes. I'll tell you a story. Once I was writing a press release for a researcher who was he was publishing a paper in a journal, so there was a deadline, and I'd emailed him and phoned him and hadn't gotten a response, and emailed him, and I eventually got hold of him on the phone and I said, do you realise we need to get this thing out? And he said to me, Mr. McHugh, this university was founded the year Christopher Columbus was born. We didn't get where we are today by hurrying things up. So that was sometimes that was a very rare attitude, but it was very insightful in terms of the way that modern technology and modern communication, and sometimes in universities, the way that we communicate, there's a bit of a clash. So after 5 years at that place, I moved here. It's the University of Strathclyde. Even by looking at it, you can tell the difference between the two institutions. Both based in the same city, but both doing completely different things. And I've been there for 3 years, and we have found that we have a lot of stories to tell. And when I joined Strathclyde, I met this man here, who's Professor Sir Jim McDonald, and I'll tell you a wee bit more about him later on. What I will do is I'll rewind 218 years back to this man here, Professor John Anderson. And this is kind of where the storytelling of Strathclyde begins. John Anderson was a professor of natural philosophy at the University of Glasgow. And he liked the idea of open learning, of not having barriers around the university and of spreading knowledge and spreading. So in his will, which is there, he wrote that he wanted to establish a new place of learning. Not knowledge for knowledge's sake. We must make a difference and benefit mankind. And what he gave us was those five words that I mentioned at the start. And in this age of technology and digital and Facebook, etc., written in ink with a quill on a bit of dusty old paper were the five words which really power everything that Strathclyde does. And those five words are a place of useful learning. He wanted to establish a new university in Glasgow, which was to be a place of useful learning. We say that we could go to every brand consultancy on the globe today and they wouldn't give us a better strap line, a better focus than that. Those five simple words that powers everything that we do and focuses our minds on how we interact with the world and how we communicate the work that we're doing. So it's a line that we use all over the place. So in all of these things, you might not be able to see this at the back. We took it from a place of useful learning to the place. We turned it into the definitive article. So the place of useful learning on the back of our publications on my business card here. It's on there. That's not a particularly great photo. So I took these photographs with my phone last week as I was walking about the campus,
These are our campus screens, the place of useful learning. So it's everywhere. Everybody understands it. Everybody buys into it, whether academic staff, non-academic staff, students. I was actually in a shoe shop 2 weeks ago, and I was looking at a pair of shoes, and the person who was serving me said, "Oh, where is it you work?" And I said, "I work at Strathclyde University." And he said, "Oh, the place of useful learning." I thought, oof, that is power, in that this man had no association whatsoever with the university. He just understood. He got what we were doing. I thought, well, we're doing a pretty good job there, if he understands that. And it's all down to John Anderson and his idea of useful learning and openness. What I'll do is I'll give you a quick whiz through. They're deliberately out of focus. Quick quiz through six people we talk about in our stories quite a lot, who display the power of useful learning over the years. The first one there is George Birkbeck, and he was a mechanical engineer. He founded the Institute of Mechanical Engineers in London, and he's in a college in the University of London is named after him. But he started off at the university giving free public lectures to everybody, you know, the poor, women, everybody. They didn't care in 1800s. So he is one of the kind of first proponents of this idea of open, useful learning for everybody. Next there is Thomas Graham, whose work in the diffusion of gases is still used today. His pioneering work. Next one here, this slightly austere-looking gentleman with the beard, is James Blythe, and there's a real strong link between what James Blythe did and what we do at Strathclyde today. James Blythe developed the world's first working wind turbine, and he put it on his holiday home in Marykirk near Aberdeen. And anyone who knows anything about Strathclyde now knows we're very strong on renewable energy, green energy. So the idea of having this kind of linear a connection back to the person who first developed it is very powerful for us. The next one is James Paraffin Young, the father of the petrochemical industry. And again, a strong link with a lot of the work that we do today in energy is around oil and gas. We're launching a new oil and gas institute in a few months at Strathclyde. And again, this link from the past to the present. This one here, this is James Crowell. He's my favourite of them all. James Crowell was a janitor at the university, and he applied for a job there because he wanted access to the library, he wanted access to the books. So he would clean the university by night, and during the day, he could use the books in the library. And he was the first, he then used to write scientific papers, you know, still as a janitor, and send them to the publications in London. And he was the first person to put forward the idea of the Earth going into deep freeze, of ice ages. He ended up as a fellow of the Royal Society, and was the pioneer of the idea of the Earth temperature variance over huge periods of time. So he's the sort of father of the idea of the Ice Age, all from when he actually started off as a janitor. And then here, John Logie Baird, yet another Scottish invention, the television. And he was an electrical engineer at Strathclyde. So this slide here, that shows the genesis of Strathclyde. I'm not expecting you to take in very much of that, but it shows that we started as Anderson's Institution, then became Anderson's University. Then there was an objection to the name of the use of the word university, possibly by another institution in Scotland. So we became Anderson's College, then we moved through the ages, became the Royal College of Science and Technology, until in 1964 we were granted a Royal Charter by Her Majesty the Queen to become an official university. So that's the Royal Charter in 1964. And those of you that can count, which I'm sure is all of you, realise we're actually celebrating our 50th anniversary this year. And that's the logo that we're using this year for our 50th anniversary celebrations. Again, the words useful learning are in there. So it's about we've had a Royal Charter since 1964, but we're involved with useful learning since 1796. So that's the idea of where we are going. So fast forward now from this sort of 50 years ago to today. To back to this gentleman, Professor Sir Jim MacDonald. He's an electrical engineer and an incredible person to work with. He became principal in 2009, but he'd spent much of his academic life at Strathclyde, so he understands the idea of useful learning. He understands what the university is all about. And he was an undergraduate, a postgraduate. He spent some time working in industry in Rolls-Royce, and he holds the Rolls-Royce Chair Professorship in Electrical Power Systems at the university. So he's an active researcher, but also our principal. And what he did is he refocused what we were talking, the university was talking about around this idea of useful learning, but working on technology, innovation, and working with partners to boost the economy as much as he could. So
I'll put this up. This is something that means a lot to me, will mean nothing to you. That's kind of essentially our strategy in one slide. And I'm not expecting you to read it all. But there we have the leading international technological university, and that's the vision that Jim has for the institution. And there it is, there, useful learning sitting right up at the top. So it's everywhere. It's all what we're still talking about back in 1796, all the way back. So those of you who know anything about books in terms of communication, Made to Stick is one that we in the communications office at the university are big fans of. This idea of why ideas are sticky, by Chip and Dan Heath. Why some ideas just hang around and stories go on and generation to generation, and why some ideas just wither and die. To take the two ideas from that really is the place of useful learning for us is our sticky idea. It's the idea that just has been there since 1796 and has not gone away. It's just been reinvented and repackaged for the future. And then the idea then from the previous slide of the leading international technological university, that is what in this book they call the commander's intent. So if you have an army going into battle, the commander doesn't say, here is a list of instructions for the army to take. You know, if the instruction is take the high ground, it's not go down the road, turn left, turn right, do this, you know, because things change when you go into battle. But the understanding of the army is that the commander's intent is take the high ground or take the bridge. So what Jim has done with this leading international technological university, combined with useful learning, has this commander's intent that allows us, gives us a flexibility as a university to be responsive to the needs of industry, and of business and of government. So, industrial engagement is one of the big things that we are involved with at the university, and that is when our three awards, the middle one, the University of the Year, was built around this idea of industrial engagement. So I'll just give you a quick flavour of some of our industrial partners. It may take a wee bit of time. Are we nearly there yet? And so all these industrial partners work in a whole range of sectors, all working with their academics on innovation and moving technologies forward. So you've got all these industrial partners. And on the other side of things, you've got government. And in their case, we've got the UK government, we've got the Department for Business and Innovation and Skills, which is responsible for universities, but also responsible for the innovation network. Very important part. We've got the Scottish government, because as you'll be aware, Scotland is a devolved government. Post September the 18th this year, we may have a completely independent government, but that's another debate. We have obviously the European dimension, and then this here is the Glasgow City Council logo. So we work very closely with our local partners in government. And so if you overlay the two of them, you've got all your that, it becomes a bit of a mess. It's just like, oh, how do we deal with that? How do we work with industry? How do we work with government? How do we keep everybody happy? How do we progress the university? And how do we communicate it? So what we do is, you've got the university in the middle. We group these organizations into their particular sectors, as we do here. There are some, these ones, we'll refer to these weird in particular in a minute. And then on the other side, so you've got the needs of the industrial partners feeding into the university. And then what you have is, on the other side, government, and then their needs feeding in there. And essentially what that really is this triple helix, the idea of government, academia, and industry working together for the common good. And I believe that this science park where we are just now is an area. This is this triple helix idea sort of fuels what happens here. So it's very apt that this science park is playing host today to this, because this is very much what Strathclyde does. And we're not the only ones doing that, but we are particularly good at it. And I'll show you the reason we're good at it, and I apologise beforehand for the slide. That, from a communicator's perspective, that makes me shudder. But from inside the university, I understand what that means. And really, what the key thing here is this bit along the bottom. These are the different models that we have for working with business and industry. And up here, we have our faculties. So the flexibility I was talking about is that if an industry comes to us and says we want to work on particular technology, we don't say, well, you must work this way, or you must work that way. We say, well, is it you want to? How do you want to work? How do you want to have a relationship with us? So it may be a single organization engagement. So this is WEIR. They just want to work with their engineers on a one-to-one basis. They just want a straightforward
research and development work that they're doing together. So that's Weir there. All the way around down to here, which is this is a center for manufacturing and crystallization, which is pharmaceutical industry working together at a pre-competitive stage. So it's unusual for AstraZeneca and GlaxoSmithKline to work together, but they do here with ourselves and with other universities. So this is the kind of key bit to that. But again, I do apologize for that. What is slightly nicer about it is this is how we actually present it to the world. We have these centers, industry-facing centers, and from a communications perspective, we give them their own brand, their own colors, and we kind of start to develop their own key messages for each of them. So at the very top, and the photograph at the top there, is our Technology and Innovation Center. It's a £90 million building being constructed in the heart of our campus at the moment. And in there, much of our industry and business engagement work is going to happen. Researchers working with industrial partners and government in that building. The next photograph down is the next logo down, the Advanced Forming Research Centre. So that's where Boeing and Rolls-Royce and Barnes Aerospace work with our researchers on essentially what we say about them is they bend bits of metal to keep planes in the air more efficiently. That's kind of a simple message we try and put around about that. And then the bottom photograph is the Power Network Demonstration Centre where our energy partners work. So when you have a physical building, it's helpful. When you have a nice logo, it's helpful. Then there's the blue one, which is the Weir Advanced Research Centre, the Weir group we were telling you, I was talking about a moment ago. They're going to find themselves in the, or they're going to go into the Technology and Innovation Centre at the top. And at the bottom, not to forget, it's not all about, the engagement we do is not all about finding technology and solutions. It's actually about the policy around it, how technology influences public life. So that's the international. So that there, that's just a selection. We've got a load more of them, and because we're working in a range of ways with business and industry, and then to simplify it even more, what we do is we talk about the sectors because that's actually the easiest way of communicating the impact. So whether it's around energy, health, manufacturing, or future cities, that's how we package it all up and talk about it, and you know, make it look more palatable to those who are working outside of the university. And that's how we communicate that. And then that's just some examples of how we actually use the material for public consumption. And one of the key things as well is all these materials and handouts and websites that we do is we ensure that there's a regular flow of industrial partners and government officials through the doors of the university to, so that they can see what we're doing, so they can meet industrial partners and we can actually, so the Triple Helix in action can work. So you've got Professor MacDonald there with Nicola Sturgeon, the Deputy First Minister of Scotland, at a health launch. On the top right, you've got David Willetts, who's the minister responsible for universities in the UK. Down here, we've got one of our professors, Professor Alistair Florence, with the man on the right here is Dr. Vince Cable, who's the minister for business and innovation and skills referred to earlier. So this, again, is sort of building the narrative for them that they understand when they come through the doors that what we do. And then right behind me here, we've got Professor MacDonald and Alex Salmond, the First Minister of Scotland, at the launch of the Technology and Innovation Centre when we came up with the concept and launched it. And at all of these events, our industry partners were there, our government partners were there. And so what we did was we put them in the room together and we allow that communication to happen. So these events are extremely helpful for us in that. So they showcase what the work that's been going on for months and years before, actually in a sort of simple, straightforward environment. And this one here is, I suppose, the triple helix in action. This was a graduation ceremony, honorary graduation ceremony for six power and energy leaders. They're the three people on either end of the row. With Alex Salmond, the First Minister of Scotland, and Professor Sir Jim MacDonald in the centre with his Chancellor's robes on because it was a formal occasion. So that's Triple Helix in action in terms of honouring the work that these people in power and energy had done, inviting the government along to see the engagement that we're involved in, and celebrating the success and marking a moment in time. So that's very important for us. All of that kind of industry engagement brought us this award in 2012, and that was kind of how we put together that particular award and communicated it about the impact we're having on business and industry and the way that we work together. Now, the story doesn't stand still, obviously once you've won the award, that was the communications activity. Again, I'm not expecting you to take all that in. It was about how we actually worked the award and used it to promote the university. And it was the award is the reason I think that I'm standing here today is because of the fact it got us noticed on an international stage.
And these are all, you know, some internal communications, international communications. We're doing public engagement activity, public affairs, working with alumni, marketing materials, and what the key messages were. So this was all the kind of, once we'd won, we realized we actually had a campaign to promote the University of the Year and to tell the world about it and to make it work for us. And again, these are just some examples of what we did. This is some local advertising around the city. Again, about the idea of working with the civic pride with the city. And dressing the campus to ensure that everybody could, any people who were coming through the campus could see the success that we were having. So that was the how we celebrated, how we marked that. And then how we moved the story on, because that was 2 years ago, is we engaged an independent economic report into the value of our industrial collaborations by a group called Bigger Economics. And they estimated that it's £1.4 billion over the next 10 years will be added to the Scottish and UK economy because of Strathclyde's engagement with business and industry. And what we then did, obviously, but that was we marked that, we launched that on the same day that we got to the highest point of our Technology and Innovation Centre. So we did the two things together. So rather than just say, here's the economic report, and then 2 weeks later, oh, here we've got to the highest point, we put the two things together so that when the building, we had a small ceremony for industrial partners to come to the building and launched this independent report as well to say, this is, you know, look at the impact that we're having. So that's how we move the story onwards. The entrepreneurial one, which is the most recent event, was more focused around this man and the activity that he champions at the university. This is Sir Tom Hunter, who is a Strathclyde University graduate. He started selling training shoes out the back of a van in Kilmarnock many years ago, and built that into a huge sports shop empire, which he then sold and became Scotland's richest man. He was worth more than £1 billion, not quite sure what the exact figure was. And he, as part of that, he really believes in Strathclyde and the entrepreneurial entrepreneurial way that we do things there, which is very much in tune with what Professor MacDonald does. So this is what he says about Strathclyde. The great thing about the University of Strathclyde is that they are open to getting an entrepreneurial mindset through every discipline. That mindset is an attitude. It's about thinking in a different way. Again, it's about useful learning, whether it's staff, students. He also donated some money to create the Hunter Centre for Entrepreneurship in the year 2000, which is, it's not unique, but it's very unusual in the UK in that it's an academic school that tries to teach entrepreneurship. They say that it can't be taught, but certainly if you've got the spark of it in you, attendance at this particular centre certainly fans the flames and gives you a real understanding. And what we do in terms of entrepreneurship is we base it around this thing called the Strathclyde Entrepreneurial Network, which really essentially is an ecosystem of entrepreneurs. We do everything that we can to support nurturing young talent. So we have student projects from first-year students, working with older students on building a small a cottage firm, and then that's judged by a group of entrepreneurs every year. And then we've got supporting new ventures, so there's all the spin-out activity that we do at the university. Celebrate success, and then we influence policy. And part of the bid for the Entrepreneurial University of the Year included this fact that we've created more than 50 spin-out companies, making annual sales of around £80 million, et cetera, et cetera. So it's all part of this idea of it's not just the Professor X with his great idea who can spin a company out. It's about nurturing the talent right from the moment they come into the university. And it's not just the students who are at the Hunter Centre. It's everyone across all the university. And this is a real, it's a great key message for the university, and is very engaging for industry and for government, because this idea of we give our students an entrepreneurial mindset from the outset, whether they're studying engineering or whether they're studying business. That is a part of what we do. And the celebrating success element to that, there are just three of the more than 50 spin-out companies. We've got Smarter Grid Solutions, Silent Herdsman, and Nortricity from a variety of sectors. So obviously it's 11 different sectors that these companies have been working in. And the celebrating success element to that is every 2 years we have an annual dinner. Again, the power of events is really strong in getting a message across, really getting everyone in a room at the one time to give them your key messages and tell them about the latest developments in your work is so powerful. And the Entrepreneurial Awards dinner is organised by the university, and we invite all our industrial partners, government, entrepreneur friends of the university,
And we hand out awards to these, you know, first-year students, right through to those who are spinning out companies and making, you know, in you know, multi-million-pound companies. Again, about celebrating the Strathclyde entrepreneurial network and the nature of the entrepreneurial spirit at Strathclyde. So that was the entrepreneurial award. And as I think I'm getting towards my time, this is the first award, the research project of the year, which was Hinds Light, which basically is ultraviolet light that kills superbugs in hospitals. So this was the first award that won the research project of the year. And again, the storytelling around that was not about the technology, it was about how the technology is applied and it's dealing with superbugs in hospitals, and how that caught the imagination of the media and then obviously of the judges in this. So that's how we ended up with these three particular awards. There we are. Walter, I'll take in the last couple of minutes just to say a wee bit more about the kind of wider context that Strathclyde is working in, which this here is the triple helix, but on a larger scale. And this has been driven a lot by Professor McDonald. It's the Glasgow Economic Leadership Board working, again, academia, industry, and government partners working on these various sectors around the edge, the ones in the square boxes, engineering, design, manufacture, finance, business, services, etc., etc. So what we've done at Strathclyde is not just create this kind of this triple helix for Strathclyde. We're trying to push it out and working with the city and working with the Scottish Government in terms of driving economic growth for the whole city and the whole region, the whole of the west of Scotland and beyond. And again, that's part of the collaborative, flexible nature of Strathclyde, is that that's what we do. And this is part of the key messaging for us as well, is about this idea that it's not just about a closed Strathclyde, it's about open for business. And from a marketing perspective, part of that is working with the city. And they've just launched a new People Make Glasgow brand, and one of the work streams involved in that is the city as an education destination, getting students to come to Glasgow to apply to a university in Glasgow, not necessarily Strathclyde, could be Glasgow, could be Caledonian University, could be the Glasgow School of Art. What we're doing is working together to make Glasgow an attractive proposition, and obviously using the Commonwealth Games, which will be in August, in the city as a key driver for that. So it's about collaborating together and working with the city and not just with Strathclyde. Now, this is a wee silly thing at the end, which I quite like. It's part of this, part of working with the city in the public realm, making the place more attractive. This is the Graham Hills building, which is one of our less attractive buildings. And working with our partners in the city, what we're going to be doing over the next few months is painting two large murals on either end. Part of it is just to kind of make the place more welcoming for the Commonwealth Games, but also about making it more of an attractive proposition for students. And it's about not just about the driving economic growth and all that hard-edged stuff, it's about the softer side of things as well, and how marketing can influence, and how this softer thing can make the public realm feel more attractive and a better place for students and the public. And then finally, to give you an idea of the bandwidth that we're working in at the university, and the kind of, again, it's not just about working with business and industry solely. It's about, on the left there, we have one of the, Scotland's largest learning and later life programmes. It's about, you know, people who maybe never went to university or went to university and are now retired. They can take an evening class or weekend or daytime class through this. And this one here, these photographs are the Children's University, which is we launched Scotland's first Children's University 2 weeks ago. It's a program which has been working in England in one or two locations, and part of the widening access useful learning is that it allows students from deprived backgrounds or children to have access to the university or to do learning and to open the doors and open their minds to the idea that university is not a scary, intimidating place, and also to get to their parents to let them know that university is all about learning and for the future, and it's not somewhere to be intimidated by. So that's Professor Sir Jim there with six of the 70 students who graduated that day. So to sum it all up, as I said at the start, if I'd only had 5 seconds, that's what I would have said. And that is the rocket fuel to everything that Strathclyde does. And it's about focusing on the idea of useful learning and being flexible and responsive to the needs of business, industry, government, and the public sector. And from a communications perspective, it's a dream, it's a goal. It's fantastic to be able to communicate this because it's so crisp and so clear, and it really helps us in all that we do. You're just always thinking back, is it about the place of useful learning? Is it about open access? So that is me, and I'm happy to take any questions that anyone may have. Thank you for listening. Any questions? Not a single question.
I can start with a warm-up question then. Because you talk about, as I understand it from your story, this is more about meeting people where they are rather than giving them a nice piece of paper. Read about our university. This is about understanding who is my, who do I want to relate to and in what way. You talk about events and the power of bringing people to one room. And yeah, I would say that that is part of it. I mean, I think obviously there are many people you can never meet. But I think in terms of telling your message to those who you're partnering with, has to be done in close quarters. It has to be done in rooms like this. You know, events are a good way of celebrating that. But the working with industry, it's about the flexibility that you get from having a conversation, and you understand what their needs are. From a communications perspective, the events are very helpful in cementing that relationship, but also then about transmitting that message to the wider public about whether the economic impact of the university is 1.4 billion. Or whether it means bricks and mortar, whether it's going to be a new building in their city, or whether it's about Hins Light technology, which is dealing with superbugs. It's about taking that and then trying to spread it as much as possible. But certainly the idea of having an open university and bringing people together is very important to us. So what do you see as the big challenge? Because as you say, we cannot meet everyone. We had the luxury today to have over 200 people here today. That is not an everyday luxury that we can afford. Mm. So what are your future challenges for Strathclyde? Well, it's to continue to stay true to the useful learning idea and to remain flexible because you have changes in government, changes in regulatory systems, and it's about future scanning, looking at the horizon, to have an idea of what is coming up. What I would say the challenge for people in this room is find their own useful learning. Is what is the institution that you're working for? What are you really about? Can you sum it up? And that's not, I mean, as I say at the end, the useful learning idea is a gift for us. And it's given to us, it's authentic, because it was given to us by our founder. It's what I would challenge people here to do is go away and think about what they're, if they could boil everything down to one simple key message, even if they keep it locally to themselves in their head, it's not something that they have to have endorsement about from the entire institution. But to the challenge is actually understanding what we do, because universities are so wide, they do so many different things. But what we have at Strathclyde is this kind of much narrower bandwidth to work within, and so that's kind of the touch point for everything that we do. Thank you. Anyone else now who has a question? Ooh, plenty of questions. I have some help here. Thank you very much, Lucy. I think it was in the back was first, and then second you have someone on there. Pay it forward. I noticed in your presentation that it was largely pictures with very little text. I imagine that was done consciously. Would you like to expand upon the way you think when you put together a presentation? Sure. Having been sitting where you're sitting many a time, I have been blinded by words and PowerPoint with lots and lots and lots of text on it. And I have always found the more effective presentations that I have been at are the ones where you are more focused on what the listener is saying rather than spending, listening and reading and listening and reading. So it's about the way that I like to communicate to an audience. I find that that's the most powerful and most effective way of doing it. And it's about part of it is the storytelling. It's when you're talking about storytelling, it's words and pictures together. So if I said the University of Glasgow looks like, it's a Gothic building and it's got a tower, and I can do all that just by showing you the photograph. And then if I contrast that with the way that the University of Strathclyde looks, it might take me 3 or 4 minutes to try and explain how the two of them look differently, and I can do it like that with two photographs. So that's kind of the way that I approach the presentation, and I hope you appreciated that. That's the way I took it. From the Twitter flow, I can see that it was much appreciated. So, let's see here. And we had a second question over there. And yes. Oh, we have some high jumping going on, or triathlon or something. Hi. Be very interested to know, in terms of resources, your staff, the communications department, marketing department,
Could you tell us a little bit more about, yeah, how many staff do you have, etc.? Okay, well, the communications department, we have a communications manager and three communications officers. We have a web team of four. We have an events team of three. And we have a publications team who deal with the publications, but they're the ones that do all the branding, all the logos you see, of four. So you're looking at about 16 to 20 people in total, which is fairly generous. But certainly, even looking around the Scottish higher education system, there are universities with far larger communications offices than that. Obviously, we could always do more with more people. But what we have that the others don't have is the idea of useful learning, and I think that's what gives us and the culture of the university, which isn't to do with the communications department. We just happen to be within that place. That really gives us the added step. When I joined 3 years ago, getting to know the university, the potential for taking the idea of useful learning and working with it and demonstrating it was very strong. It was obvious, and it was I was really thrilled that they were so clear. And again, that comes back to our principal, who really focused the strategy. The focus in the strategy was focusing the academics and the work that they're doing, and we're just following behind and supporting that and communicating what they're doing. It's a fair-sized team, but certainly it's certainly not the biggest that is in higher education in Scotland. We have time for one more question. Yes, we have one here. Hello. I wonder, how do you communicate to the younger citizens in Glasgow? Do you cooperate with like science festivals or science centres? Yeah, absolutely. Glasgow has a large science centre, coincidentally enough, the chairman of Glasgow Science Centre is Professor Sir Jim McDonald. Because he sees the connectivity between the things that we do and the things that the science centre does and the things that government and industry. So Jim is one step ahead of everyone else and seeing where these links are. So it's about working with the Science Centre on their exhibitions and on the Science Festival in June, and ensuring that our academics are there and that people are understanding part of it. And then the Children's University, which was at the end there, part of that will be at the Science. Some of the credits for the Children's University will be participating in the Science Festival and activities. So again, it's that everyone working together for the benefit of mankind, as John Anderson said, and seeing that connectivity and not building walls around the universities, but knocking them down and making people work together in partnership. We're very, as you know, through Jim McDonald, we're very plugged into our science centre and our science festival. Thank you. Okay. I actually want to, first, I would like to steal some words from you. And in exchange, I want to give you this token of gratitude. So thank you, Ray. Okay. And I want the words I want to steal from you is a place of useful learning. You are welcome. I really like it. That's my gift to the people of Sweden. I hope you enjoy the content on the bag, because this is a good... because I thought maybe we could use that slogan for the rest of the afternoon. Let's make this a place of useful learning. So take the chance now to get to know people that you haven't met before, because probably some of you have come here together. Make sure you talk to someone who you don't know and do some useful learning. So thank you very much. Once more, applause for Ray McHugh. Thank you very much. So we have been sitting for quite some time now, haven't we? I won't put you through the gym exercise again, and now I'm just speaking English automatically. Så jag byter lite smidigt över till svenska igen. Nu klockan 3 så är det dags för kaffe eller te eller vad man nu känner för. Och därefter så kommer vi börja med 2 seminarier. Och som ni märker, ni är ganska många, så vi kommer köra 2 seminarier parallellt. Ni hittar dem i era program, och så ser ni också här på era namnskyltar. Har ni tittat på dem? Så finns det längst ner en liten rad. Antingen har ni ett gult band eller så har ni ett vitt band. Och ni som har det vita bandet,
Ni ska klockan 15.30 infinna er i den här salen. Ni som har ett gult band ska klockan 15.30 infinna er i en sal som heter Pascal, som ligger, man går ner till stora glasfönstren till höger och till höger igen så hittar ni Pascal där borta. Och i de salarna så håller vi oss resten av eftermiddagen. Ni kommer ta del av samma seminarier. Vi som är seminarieledare och vad heter det, paneldeltagare kommer byta plats. Så ni bara sitter lugnt i båten och har det gött. Min enda önskan igen är att när ni sätter er i för seminarierna, sätt er bredvid någon som ni inte har träffat förut. Samma sak gäller för den här 30 minuters kaffepausen. Prata med någon som ni inte har träffat förut. Dela på appen, dela på Twitter, gör vad ni vill, men framförallt prata med varandra. Tack så jättemycket för att ni har hållit andan uppe så här länge. Nu kör vi lite paus.